Tja allihopa, det är Sär och jag har inte gjort en video på länge, i alla fall ingen commentary. Så jag tänkte dra en sån och jag tänkte att försöka inte säga i commentary eftersom jag har märkt att jag säger det väldigt ofta och att jag själv tycker att det är skitstörande. Så jag tänker försöka att ta pauser istället om jag lyckas. Och jag slår till mig själv så fort jag säger det där, ja, ni vet vad. Så ja. Jag har ju inte riktigt lagt upp så mycket i kommentarer och det är mest för att jag har haft, fan vad, det sa jag är. Det är mest för att jag har haft föräldrarna hemma hela tiden och jag orkar inte spela in när de hör mig. Så just nu är jag ute i min musikstudio. Ja, jag har en musikstudio. Jag använder den inte jättemycket, men jag brukar använda den. För att, men där. För att spela in musik. Men jag spelar inte så mycket längre eftersom jag har slutat spela och börjat med andra saker som, ja, gaming kan ju ha tagit över det ganska hårt. Förut innan hade jag ett band och grejer, men ja, jag umgås inte så mycket med dem längre eftersom jag har börjat gymnasiet och jag har nya polare. Så ja, det är ju det. Och fuck. Och vad ska jag göra egentligen? Jo, det var det jag tänkte säga egentligen. Så nu kan vi hoppa in och prata lite mer skit. Här i bakgrunden har jag ett gameplay på Call of Duty. Jag ser det inte själv eftersom jag är i musikstudion och jag har inte gameplayet uppe. Men ni ser det. Och jag hoppas att jag ponar i det där klippet. Jag vet inte riktigt vilket jag kommer ta. Men det blir väl någonting. Och ja, jag har väldigt svårt att sluta säga det. Oh, det var nära. Nu ska jag, nu ska jag. Ja, jag ska koppla, för jag kan koppla in mer. Nej, jag vill inte koppla in mer trummor nu. Jag kanske ska spela lite sen. Vi får se. Jag kan koppla in dem. Vänta, en sekund bara. Hur ska vi se här om det är någon bra kvalitet här? Det kommer nog säkert inte vara. Nu ni ska ni få se vad dessan kan på riktigt. Nej. Ja, kanske inte världens bästa trummare, trummis heter det. Men ja, jag kan spela gitarr i alla fall. Lite, kanske inte fortfarande. För att jag har inte spelat på typ 5 år. Men egentligen kan jag. Och jag kan egentligen spela trummor också. Jag bara lallade lite där för att det är kul. Nu, det där var nära igen. Nu har jag trumpor i händerna också så jag kommer stoppa upp dem i näsan om jag säger det igen. Och förlåt om det låter lite i bakgrunden, det är högtalarna som håller på och låter. Vänta, en sekund bara. Och där var det fixat. Yeah! Ja, fuck! Jag vet inte hur mycket jag kommer lägga upp när det gäller commentaries längre eftersom jag tycker inte det är lika roligt som det brukar vara. Istället så gillar jag mer att göra sådana här riktiga filmer. Och om ni bor i Stockholmsområdet så är det bara att skicka ett mess till mig. För att jag behöver statister och grejer. Och det skulle vara asnice om ni kunde vara med på det. Alla åldrar gärna. Så kan jag göra lite olika grejer. Ja, jag går ju en sån här filmlinje, film-tv. Så jag håller på med mycket sånt i skolan och på fritiden. Jag har några polare som också håller på med mycket film och grejer. Och det är nice, det är nice. Vi har fuck. Vi har fuck. Vi har hållit på med lite projekt. Lite projekt. Jalla kom helt röd efter det. Vi har ju hållit på med lite projekt om ni har sett våran kanal Bad Plan Movies eller det ligger i min subbox. Jag kan lägga ner den i description där nere också. Men det finns ett videoklipp där. Okej, det är bara lall. Sen har vi en gammalt
inte gammalt, men i början av terminen så gjorde vi en lite rolig grej. En sån här Skyrim Online-video. Den kan jag också lägga in i description, så den hoppar ner dit också. Och var snäll, den är inte bästa laget. Det var vi rushade den för att vi ville göra någonting innan vi skulle gå på bio. Så där är den. Och ja, den är åt helvete egentligen. Jag tycker, nu kan man prestera bättre. Jag är en sån här snubbe som håller på att redigera hela tiden. After Effects typ 7 timmar om dygnet. Bara för att det är så jävla kul. Jag håller på med VFX och grejer. Ja, som ni kanske har sett i min i några av mina klipp. Som till exempel när jag skjuter ett skott. Och det går through motion. Det är videoeffekt. Ja, yeah. Men jag tänkte runda av den här kommentaren lite. Det var ju mest en sån här, bara för att få ut något kul. Och ja, oj jävlar. Och för att jag ska sluta säga ja, jag ska försöka att inte säga det i några mer videor. Om jag säger det, kommentera. Och jag kommer slå till mig själv för varje komment jag får av det. Ha det bra allihopa. See you later. Bye bye.